Släpp. Sätt på musiken då. Du får klippa bort det där. Nej, måste du försöka med det här. Okej. Nej, men skjuta musiken, vi kan sjunga själva. Nej, det börjar snart. Det börjar snart. Nej, det är som... Kanske bara nu. Nu ska jag göra så här. Jag spelar in, kör den. Men okej, vi kör från och med nu. Kan du säga om det? Stå i Kör nu. Kör bara, kör. Tänk då. Alltså, spelar du in? Stäng av. Nej. Hallå, spelar du in? Ja, hela Kan du tiden. trycka? Akta, du ska göra igen. Så ska vi... Så tryck. Men jag har ju den. Ja, nu kör vi. Kör. Vad ska jag sjunga? Take it easy. Take it easy. Take it easy. Take it easy. Ska jag... Take it easy. Ska jag musik? Kul. Fan vad stressigt.